var det Milla. Hej, välkomna. Du är ju hos mig för att du ska få gå på sån här tandskola. Eftersom du har fått ett hål i en tand så ska jag visa dig hur man gör för att du ska få din tand lagad utan att det gör ont på dig. Det var bra. Mm. Och nu tänkte jag sätta på dig en haklapp här. Eller servett kan man säga. Så. Och sen när man sitter i den här stolen då för att man ska kunna jobba med tänderna, då åker stolen ner, så då får du ligga ner med stolen. Och då trycker jag på en knapp här så åker du. Går det bra? Mm. Och så ställer jag in den här spegeln. Ser du att det är en spegel där uppe? Mm. Nu är ju den här lampan ganska stark. Vill du låna mina solglasögon? Mm. Okej. Okay. Så. Bra. Ska jag bara sätta på mig förkläde här. Så, om du gapar nu så kan jag titta på dina tänder. Här har du tappat en liten tand. Mm. Var det ganska nyligen du tappade den? Ja. Ja. Stor. Det var spegeln. Sen brukar jag ta den här lilla grejen. Det är som en räknepinne som man kan räkna tänderna med. Kan vi ju se hur många du har. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... 9, 10, 11, 12 tänder. Sen kallas den här grejen för sond. Den har man och känner på tänderna med. Vill du känna på den? Mm. Den är ganska vass. Fast tänderna är ju hårda. Låter det så här när man skrapar på tänderna? Det är jättefint ljud för en tandläkare. När tänderna är hårda. Sen tänkte jag att du ska få prova att vi borstar dina tänder. Då borstar vi lite tandkräm. Och sen är det som en liten sån här eltandborste som snurrar runt. Kan man putsa lite grann på tänderna så här. Blir de jätteblanka och fina. Sen om det är så att du har en tand som måste lagas, då får man ha en sån här annan liten maskin. Det här är ju borrmaskinen och den har en liten kula som snurrar runt. Kan du känna på den? Mm, du kan känna. Gillas den? Mm. Då får du känna hur det känns här på din... Gick det bra? Mm. Om det är så att man ska laga en tand, då måste man göra så att det inte känns någonting när man petar på tandköttet. Mm. Och då får man ha sån här salva. Mm. Och stoppar man den salvan på en sån här kudde i munnen. Sätter man den här lilla kudden här på tandköttet och så sätter jag på en timer här. Så, var det färdigt. Tar vi bort den. Kolla nu när jag pillar där. Går det bra? Ja, det känns ju inget. Nej. Här känns det ju när man petar. Och här känns det inte när man petar. Visst är det konstigt? Varför? Det var att du hade den där salvan, vet du. Mm. En liten stund. Ja, men nu är vi klara för idag. Duktig du har varit idag. Du trollar med den där. Ja. Ja. Lampan, ja. Den är jättebra. Så, kan vi ta de glasögonen? Mm.